Hej allihopa! Nu har jag precis repat klart för sista gången här i Stockholm tillsammans med René Myro. Och imorgon bär jag till Linköping. Och jag skulle väl säga att det känns tryggt och bra. Jag är mer laddad än tidigare och lite mindre nervös också. Nu känns det konkret och som att det närmar sig. Det är bara att köra. Vi ses på lördag. Kom ihåg att rösta.